och jag är väldigt imponerad att tala framför så många människor. Mitt namn är Anna Maria Ducak-Segesen, också från Lunds universitet. Jag vet inte varför det här skedde på det viset, men vi är bara väldigt duktiga på forskningen om det här, tror jag. Jag är statsvetare och är med i någonting som kanske våra huvudtalare, keynote-talare, Rowan skulle tycka om, eftersom jag är statsvetaren i en miljö som blandar datavetenskap, arkitektur, medievetenskap och matematik. Så det är väldigt, väldigt kognitivt divers, kan man säga. Och en aspekt som vi undersöker är hur artificiell intelligens kan användas i sanningens tjänst, helt enkelt. Hur vi kan använda AI för att kunna detektera falsk information. Och det är väldigt finorganiserad panel, eftersom jag behöver inte tala om igen om samma saker som Alicia har precis förklarat för er väldigt smidigt. Så min fråga som jag ställer till mig själv, till er och inom projektet som pågår fortfarande, så alla resultat är så att säga halvfärdiga. Så den fråga som preokuperar oss, som intresserar oss, är: kan algoritmer som producerar desinformation användas för att motarbeta desinformation? Så när det gäller teknik och teknologi, kan man helt enkelt använda det på neutralt vis? Så det finns massor med trollfabriker etc. etc. Ni har redan hört det. Kan vi använda samma eller liknande procedurer för att vara polisen eller katten i en kattmus lek eller allvarlig lek? Så det är den fråga som vi ser oss och vi försöker jobba med. Men först ska jag ge en liten definition av desinformation. Jag vet att ni har redan hört det talas väldigt många gånger. Även första keynote speaker hade ett tema på desinformation. Men så tänker vi i alla fall på desinformation. Så definierar vi detta. Och det är väldigt svårt att identifiera vad desinformation är. Om ni kommer ihåg orden falska nyheter, fake news, lanserades av den som kanske propagerar mest sådana fake news, det vill säga USAs nuvarande president, som använde det på ett strategiskt sätt för att mindre värdera nyheter som är kritiska till hans egen beteende. Så vad betyder desinformation? Igen, det är en gammal begrepp. Kanske någon av er redan är bekanta med detta. Man ser att även Stalin själv har varit med och skapade det. Men även om kanske inte diktatorn var med personligen, det var definitivt under hans tid att begreppet formades. Och Sovjetunionen har arbetat under hela dess existens under den typen av strategisk kommunikation. Och många saker som vi ser idag, deras försök att påverka politisk valen i USA, men också exempel som Dana Boyd använde tidigare idag om Russia Today och dess misinformationskampanj, passar in exakt i den här långa traditionen egentligen. Så det förvånar ingen som studerar kommunikation att det är just ryssarna som håller på med det här. Igen. Och det är den officiella akademiska presentationen, definitionen som jag inkluderar här. Disinformation is defined as a deceptive, misleading information, och kanske det viktigaste, disseminated to engender distrust and discord among the intended recipients. Det som är väldigt intressant och kanske skillnaden mellan all typ av lögn som man kan läsa på internet och desinformation är den här målriktningen. Och igen, det är ingenting nytt, men det är bra att tänka på det, för det är inte bara vilken lögn som helst, vilken lek som helst, vilken humor som helst. Det är inte en kritik mot memes eller något annat som faller under det här satirbegreppet. Men det är det här meningsfulla målet, om man kan säga så, av att, att skapa vad kan man säga, discord, att ha olika parter inte komma överens och att minska förtroende för medierna själva. Och det är varför det är så intressant att studera detta, för det är väldigt svårt att analysera innehållet och visa vad är meningen
med kampanjen. Så man kan läsa ibland innehåll exakt i Dana Boyds exempel. Och det låter ganska rimligt. Men man måste veta vem är sändaren och vad kan det gynna, vem kan det gynna och vilken sak kan det främja. Så det är varför det leder till frågan hur kan man identifiera desinformation. Nu vet vi vad det är, men kan vi hitta den? Kan vi se den? Och ja, det finns en viss optimism som säger ja, det kan vi. För vi har två kriterier som vi använder. Det ena är sanningskriteriet. Är informationen sant eller falsk? Motsvarar den en verklighet som vi känner till eller som experter har bekräftat? Eller är det påhittat? Så det är helt enkelt en kontroll av innehållets kvalitet som bedömer falsknyhet, icke-falsknyhet. Men igen, Alicia har väldigt fint berättat att det finns några som blandar element av sanning med element av lögn och i en cocktail som är väldigt svårt att fånga. Därför man använder i samband med första kriteriet också en koll på källan. Vem har sagt det? Ja, så har vi förtroende för den här källan eller inte? Är det en blogg eller är det en respektabel, låt oss säga, nyhetskanal? Och igen, det kan tänkas av, men det är ganska uppenbart att hitta rätt källa. Men det är faktiskt inte när befolkningen eller publiken, kan man säga, allmänheten har missat förtroende för några annars godkända, vad det kallas, mainstream media. Om man lever i en värld som av olika skäl porträtterar public service eller porträtterar olika tidningar, olika radiokanaler som propaganda själva, då har man ingen kompass helt enkelt. Så allt kan vara falskt och allt kan vara sant. Så det är varför dessa två kriterier blir försvagade, särskilt när man inkluderar ett element av AI. Jag hoppas jag kör en klassisk akademisk presentation. Jag har ingen cool design, ni kan se redan. Jag är liksom den tråkiga typen. Kanske det är varför jag är här som kontrast. Men ni får jättemycket information, så jag hoppas att ni hänger med. I alla fall, så det som jag ville säga och är väldigt noga med att påpeka är att teknologin som oftast används som en skräckscenario, och jag ska ge exempel på sådana skräckscenario, och Dana Boyd har redan givit flera och David Rowan har också gjort det. Teknologin i sig, som vi ser på det, är neutral. Det finns ingenting elakt i det. Det är deras användning och särskilt användarnas mål som kan vara elakt helt enkelt. Men teknologin kan användas för både det onda och det goda. Och en annan definition, jag kör igen väldigt pedagogiskt, men jag tänker det är bra att vi delar i alla fall ni delar med mig det som jag tänker det är användbart när det gäller AI. Vad betyder AI? En av mina studenter har gjort en liten undersökning bland yngre kollegor på Lunds universitet och har frågat, vad tycker du, min kollega, att AI betyder? Och igen, jag ska inte gå igenom hela undersökningen, men de flesta studenter på Lunds universitet som det här kandidatstuderande har pratat om med har sagt att AI påminner om robotar, Terminator. Och låt mig säga att det är inte det som vi tänker på. AI betyder helt enkelt alla maskiner, agenter, algoritmer som kan lära sig själv, i alla fall en bit i, kan programmeras för att upptäcka och lära sig regler utifrån observationer som de samlar in. Och med utgångspunkt i dessa observationer ta intelligenta, det vill säga logiska, rationella åtgärder eller föreslå olika beslut. Så egentligen AI betyder väldigt komplexa algoritmer, inga robotar alls faktiskt. Robotiken är en separat del i det hela artificiella skapelsen, så att säga. Och det som är intressant är att dessa algoritmer är autonoma. Det som är intressant och annorlunda gentemot allt som Alicia redan har berättat är att dessa algoritmer kan lära sig själva och agera utifrån, så att säga, egna förutsättningar, bara så att de når målet. Så det finns ingen kontroll i processen. Det som är intressant är att uppnå ett mål. Till exempel att sprida en viss information. Den som har programmerat algoritmen har inte tänkt hur det här spridningen ska ske. Det är upp till algoritmet själv att hitta den mest effektiva vägen för en information att nå fram en viss publik. Okej, ni förstår vad jag menar, hoppas.
Och det som är intressant i den här kontexten av desinformation eller digital kampanj, missinformationskampanj, är att AI kan göra det ännu svårare att urskilja sanningsenlig från falsk information. Och det som är den kanske svåraste är begränsningen, det larmsignaler som vi får som begränsade i våra sinnessignaler. Som vi ser, vi hör, vi läser. Och vi vill tro, för det är så vi har blivit liksom vana vid. Men det som AI gör är att vi kan inte tro på det som vi hör, ser eller läser. Inte per automatik. Och jag ska presentera lite grann igen, kanske några skrämmande exempel. Bara så att ni förstår varför det är så viktigt. Om sådana manipulationer som kommer från algoritmiska källor. Och igen, jag säger, vi behöver inte tänka att AI är snabbare eller värre än människoproducerad falsk information. Det är bara ett annat sätt. Och kanske det som är mest intressant är att AI är mer, det är snabbare och det är mer anpassad till en publik. Gentemot människors skapade falsk information. Så vad vi tittar här, det är en sån bildmanipulation. Och en, någonting som har cirkulerat så mycket i medierna. Att man skapar bilder av falska personer. Och hur man gör det är faktiskt väldigt crowdsourced. Nvidia, som är en producent av datorkomponenter, har gjort en sån tävling som ni läser bakom mig. Och väldigt, väldigt många datavetare och entusiaster har deltagit. De har samlat in jättemånga så att säga, lösningar, algoritmiska lösningar. Och till sist, redan i 2017, har kunnat tagga, så korrekt identifiera objekt i statiska bilder, i stillbilder. Och det gör man om ni har Apple Cloud Systems eller om ni har OneDrive från Microsoft. Ni redan ger bilder för att bygga det här träningsdata till Google, Apple eller Microsoft. Och ni kan faktiskt ha fördel av detta. Till exempel, ni kan automatiskt taggas i alla bilderna som ni har upp på era respektive cloud. Eller ni kan taggas för sjösemester, bergklättrande eller barnkalas eller whatnot. Det är någonting som vi har på något sätt blivit väldigt vana vid. Och många tycker att det är väldigt, väldigt användbart. Men utifrån den data man skapar det. Och igen, det ska inte komma som en överraskning eftersom jag har redan sagt det. Men dessa människor finns inte. Dessa bilder är av människor som har aldrig, i alla fall så vill vi veta om vi inte tror på incarnation and reincarnation, har aldrig existerat. De är datorgenererade men extremt autentiska som ni kan se ganska bra, tror jag. Om ni hade sett en bild, särskilt via mobil, men även om ni skulle sitta framför en dator, om ni hade serverat en sån bild som säger författare till den senaste artikeln, jag tror att ingen av oss skulle misstänka att det var något fel med dessa porträtt. Men igen, de är autentiskt falska i den bemärkelse att de har blivit postade på en webbsida som igen jag kan uppmuntra er att kolla upp. thispersondoesnotexist.com. Och där kan ni se massor av exempel av väldigt många olika åldrar, etniciteter, skägg, glasögon, olika så att säga, genus och blandningar av det. Men ni kan också se hur algoritmer tänker. Ni kan se till exempel att om ni tar, jag vet inte om jag har, här gör en laserbeam, om jag säger, funkar det? Ja, ni ser att det här är glasögon. Kolumnen, ja? Så det är det som algoritmen har behållit, glasögon. Och här kan man se näsan. Det är väldigt lik. Så det är som att spela en slags pussel. Det är så den fungerar, men som matchar det så att det finns inga hårda kanter. Mm? Och det är väldigt enkelt, i alla fall med dagens algoritm, det är väldigt enkelt att skapa ansikter. Det är mycket, mycket svårare att skapa hela kroppar.
Så det är varför oftast this person does not exist visar porträtt, men inte så här halv människa eller full människa. Det finns företag som investerar hårt i detta eftersom det skulle spara dem extremt mycket pengar för att visa kläder. Till exempel Zalando, kanske ni har hört, det är en sån online affär som är baserad i Tyskland vill jag säga. De har en egen AI-team där de utvecklar en algoritm som kan visa kläder i olika storlekar och i full person. Men de är ännu inte klara trots att de har investerat miljoner i detta. Så det betyder helt enkelt att det är väldigt svårt. Men vi är rätt på väg så att säga åt det hållet. Det finns också bara som skoj. Det finns också en sida som heter This Cat Does Not Exist. Och där ser ni några äkta monster. De är verkligen, verkligen, verkligen dåliga på katter. Eftersom man har inte jobbat så mycket för att förfina algoritmen. Så om ni vill se några verkligen skrämmande ansikten, thiscatdoesnotexist.com. Men jag vill inte visa här för man blir lite så här i kroppen. Stillbild har jag visat. Redan igen, Alice har pratat väldigt fint om deepfake videos. Jag vet inte om jag har så mycket tid kanske att visa. Jag ville, vad sa du? En video. Vill ni se den? Okej, låt mig se om jag kan. Kanske vi kan, den Obama alla har sett, det är också äldre. Låt oss ta Joe Pesci, Jennifer Lawrence. 2 sekunder. Vi är i en panel om teknologi. Det ska alltid vara något teknologiskt för annars det skulle inte vara äkta. Funkar det? Nej. Okej, om det inte funkar det är helt okej. Ni kan googla YouTube, deepfake, Joe Pesci, Jennifer Lawrence, Oscar-ceremonin. Det som de har gjort, kanske det har inte kopierats länge. De har gjort helt enkelt att de har gjort en sån filter. Okej, vi ser Obama. Det spelar ingen roll. Their ability to survive on $8 an hour in New York City. And foremost in all of our minds has been the loss and the grief felt by the people of Orlando. Most of us don't get our healthcare through the marketplace. We get it through our job or through Medicare or Medicare. And what you should know is that thanks to the Affordable Care Act, the coverage is better today than it was before. Women can get free checkups. Can't get charged more just for being a woman. To give his employees hope together to pass a common there's a bill that would boost America in very, very hard times. Some progress, at least within the small confines of the legal community. I think it's real important. Here we go. President Barack Obama, when you're giving a speech, make sure you use a lot of pauses. America's businesses have created 14.5 million new jobs over 75 straight months. We're developing technology. Every technology can be used in some negative way. And so we all should work towards making sure that it's not going to happen. And one of the interesting directions is that once you know how to create something, you know how to reverse engineer it. And so you can, and so one could create methods for identifying edited videos versus real videos. Vi kan kanske sluta här. Jag vet inte exakt. Ja, det här slutat. Fint, smidigt. Funkar det? Ja, jag är också inte van med Mac-datorer. Så varje gång säger jag, herregud. Så ni såg stillbilder, ni såg video och sen det finns även texter som kan skapas av, låt oss kalla algoritmiska journalister. Genom det finns några journalister här i rummet, kanske ni kan redan börja känna lite hotade i framtida arbete. Nej, det är inte så. Men det är ändå rätt så många nyhetskanaler som använder AI-journalister för att skriva deras Twitter-notifications. För det är korta, enkla, faktafokuserade meddelande som nästan följer en väldigt standard logik. Så det är väldigt lätt att programmera i dagens läge. Det finns
ett NGO som heter OpenAI. Ni kan kolla mer om ni har lust lite senare. Men de har skapat något som heter GT2 som kan lära sig komplettera fraser eller hela paragrafer, hela stycken. Om man har tränat dem på ett existerande paragraf. Jag tror vi har inte tid att köra hela videon, men igen, googla gärna. Det är väldigt spännande att se. De har tränat så att de kan skriva verkligen äkta prosa i stilen som imiterar den första stycket som de lärde sig av. Så input data, algoritmer som förstår hur grammatik, det här körs mest på engelska. Grammatikregel, kontext. Och sen den kan dra data från Wikipedia, Nationalencyklopedia, Encyklopedia Britannica, andra tillgängliga källor på internet. Och de kan konstant uppdateras med det senaste. Till exempel man har använt detta för att rapportera resultat i fotbollsmatcher, resultat i eller mellantidsresultat i val och sådana saker som ändrar sig under till exempel en dag. Och de kan rapportera mycket snabbare. Det som är väldigt intressant är också att de här algoritmerna har tränats på litterära texter. Så de har tränat den, så samma algoritm på George Orwells 1984. Som var verkligen en ganska intressant val. Speciellt för att visa att vi är medvetna om var vi är på väg. Och det som var kanske coolast, igen, kanske jag är en teknologisk optimist, jag vet inte, men det som jag tyckte i alla fall var coolast var att algoritmen plockade fram att det här är en sci-fi. För det var, jag kan inte exakt komma ihåg, jag borde ha kollat innan presentationen idag, men i öppningsparagrafen från Orwell, det står att klockan slog 25 eller någonting som inte passade med en vanlig dagsrytm. Och sen algoritmen plockade fram det här, det är inte vanligt. Och sen fantiserade vidare på en berättelse som var fantastisk. Så jag tyckte det var ganska klokt i det här intelligens. Ja, check. Jag har inte så mycket tid så jag ska inte ge för många andra exempel. Men vill diskutera varför man skulle vilja sprida falsk information. Och igen, det finns vad det heter strategisk agerande. Det här Russia Today-kampanjen som visades i första keynote. Eller antivaccination. Eller propaganda från islamistiska staten. Eller kanske man kan tänka sig på olika politiska aktörers agendor som sprids också på ett strategiskt sätt. Och det här krävs inte så jättemycket automatisering förutom om man tänker snabbhet. Men annars det finns alltid dessa trollfabriker producerade av äkta människor som instrueras men av en viss kontroll så att säga, att göra någonting, men det är fortfarande lite frihet där. Det som är intressant att studera är när manipulationen händer utan människors kontroll, och det är det som vi försöker säga. Men det som är också väldigt, väldigt problematiskt är det här organiska, vad det heter i social media, organisk spridning. Det vill säga ingenting som är betalt och ingenting som är planerat strategiskt. Ingenting som är ett arbete av manipulation, men någonting som människorna själva sprider. Och det som jag tycker det är också intressant är att det kan baseras på missuppfattning. Jag visste inte att någonting har skett på det viset. Jag trodde att, Olof Palme blev aldrig mördad. Han bara dog. Och någon liksom spinnar på det. Jag visste inte, då sprider jag vidare. Det är inga problem. Och det kan man motarbeta med den här läskunnighet, media literacy lösningar. Det som är mer komplicerat är när man vet att informationen är sannolikt inte korrekt. Men eftersom informationen passar med ens världsbild, man är intresserad och villig att sprida den vidare för en slags bekräftelse av ens persona, social media persona. Och det är väldigt svårt att motarbeta med hjälp av media literacy. Eftersom det inte är okunskap, men det är oviljan att se en annan sida som ligger bakom. Så det är det som jag tycker är väldigt, väldigt viktigt. Man kan korrigera, inklusive med hjälp av AI, missuppfattningar. Men när orsaken är den här viljan av att sprida information bara på grund av att man tror att den ska spridas.
då kan man inte jobba så mycket med. Så det finns några begränsningar som är inte teknologiska men som ligger i människans natur helt enkelt. Till sist, vad är det som teknologin kan göra i kampen mot desinformation? Och igen, ni har flera lösningar som vi har tänkt föreslå. Till exempel att göra produktionen av deepfakes, till exempel Obama-liknande video, olagligt. Idag det finns ingen lag som säger att det ska stoppas. Idag det är helt okej att producera sådana video, oavsett vilket innehåll som helst. Men man kan göra det olagligt, eller man kan göra det olagligt om man inte markerar de resulterande video med en sån stämpel. Att det är AI-modifierad. Det är ett stämpel som markerar originellt innehåll är något väldigt, väldigt spriden, men det är också lite kontroversiellt. Särskilt när man tänker på autoritära, diktaturiska regimer. Tänk på Hongkong till exempel och protesterna som vi har idag. Om man skulle identifiera vem är författaren, vem är skaparen av varje video och text. Det skulle ge en direkt ledtråd av polisen och kinesiska staten för att förfölja de som ansvarar för, låt oss säga, prodemokratiska rörelsen. Detsamma med Iran, detsamma med Saudiarabien och så vidare. Och så vidare. Så det här det låter som en bra lösning, men det är inte så enkelt att tillämpa utanför demokratiska system. En annan lösning som man diskuterar väldigt mycket, inklusive bland de kandidaterna till USAs presidentposten som kommer från center-vänster, är att plattformarna Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, det är de som ska vara ansvariga för innehållet. Så just nu är de ansvariga för copyright-problem enligt EUs lag och enligt amerikansk lag. Man kan breda det här och inkludera även datorgenererad information som de ska också granska själva. Det finns massor med problem med detta eftersom det finns ingen incitament för dessa företag att investera så mycket som det krävs för att automatiskt fånga detta. Så igen, jag bara ser det är en möjlighet. Man kan också försöka spara vem har skapat deepfake-videon genom att gå tillbaka och se vem har postat den för första gången. Eller det som vi håller på med, det här, skapa algoritmer, en slags app som man kan använda för att göra det här reverse engineering som ni hörde i videon. Och det kan man kan göra till exempel varje bild av den bland de som jag visade som var av ansikter som aldrig existerade. Det innehåller ingen 100% vit och 100% svart pixel. Eftersom det är en egenskap av hur dessa bilder här skapas. Så man kan helt enkelt skanna en bild och identifiera på pixelnivå kvaliteten i färger, egenskaperna som kommer med varje pixel i en bild. Och om ingen av dessa är 100% vit eller 100% svart, då kan man liksom flagga den som potentiellt genererad genom GAN-algoritmer. Men det bästa är ändå människan. Jag tror att lösningen kommer fortfarande från oss. Det finns många saker som man kan ändå göra. Att informera, att utbilda. Men kanske det bästa är att låtsas fabricera falska nyheter. Då kan man bygga en sån immunisering enligt inoculation-teori. Så jag slutar med det här. Kanske ni redan har sett den. The Bad News Game. Badnews.se. En lek som man kan leka med sina studenter, elever eller sina vänner om man har lust. Där man är utmanad att skapa egna falska nyheter och följa en sån receptbok. Och efter man har gjort det i flera länder, inklusive Holland, Belgien, Tyskland och engelsktalande länder. Och det har givit väldigt goda resultat bland deltagarna. De har varit mycket mer uppmärksamma på hur man kan skapa och sprida falsk information. Och jag slutar här kanske lite över tid. Förlåt för det. Vilken segersten! Fantastiskt!